Sandra Johansson och Jesse Lundahl är det som står på startplattan och vi ska se det av överläggande. Jo, men det är Jesse Lundahl som får den bästa starten så här långt i alla fall. Ska se om han kan hålla sig till djuren hela vägen också. Jo, då. Ja, så kan det vara. Det är inte siffran på den där faktiskt, om man ska vara helt ärlig. Så jag har lite svårt att tala om vem det är som står där borta och inte kör i tillfället. Yes, i Lundahl är det i alla fall som är ledningen då för Ylva Jakobsson som jagar på andra platsen. Till ett anstöd, där har vi Sandra Jonsson, Johansson i Förvara Botlund. Och så har vi Olle Ytterstad nu på ett par där. Johansson svarar mot Kupor.